Hej Billy, vad ska vi göra nu? Nu ska vi kontrollera en GVD, båtsugare. Vi kollar allt som är med i den också då. Vi kontrollerar så att materialet är okej och produktursikter och sånt där. Vad länge har du jobbat här, Billy? Ja, du Billy, jag har varit här i 30 år. Jag har varit på kontrollen de senaste 19 åren. Före det så har jag jobbat med på verktygsavdelning och lite bearbetning bland annat. Det är mycket papper du håller reda på. Godkänd. Kan vi checka ut den med gött samvete?